Hej och välkommen till en videorecension som denna gång blir filmen Avengers Endgame. Det är en uppföljare till Avengers Infinity War som kretsar kring en grupp superhjältar från serieförlaget Marvel Comics som försöker återställa världen efter att skurken Thanos utförde sitt mål. Mer om handlingen vill jag inte berätta för er som inte har sett denna film som har varit efterlängtad av stor publik. Jag hade funderingar om hur ska filmens hjältar göra efter vad Thanos gjorde i förra filmen. Denna har mer intressant handling och har en del roliga scener där man får se dem arbeta i grupper i deras uppdrag att stoppa Thanos. Många superhjältar från tidigare film medverkar också som bland annat Iron Man, Hulken, Thor och Ant-Man som är intressanta att följa. Slutet är väldigt episkt som har den största striden i en superhjältefilm som jag har sett någonsin. Filmen har också ett känt tema som har använts i andra filmer som råkar också vara en av mina favoritfilmer som jag vill inte nämna som är känd. Det här är den sista filmen som serietecknaren Stan Lee har en cameo-roll som avled 2018. Det var vanligt förekommande i många filmer baserade på Marvel-serier att Stan Lee gjorde cameo-roller, som är en legendarisk seriebransch som skapade många kända hjältar under sin tid på Marvel Comics. Det här har varit en svår recension att beskriva handlingen utan att avslöja många detaljer i filmen. Om ni undrar, jag är försiktig när det kommer till nya filmer som får troligen stora förväntningar som Avengers Endgame har. Filmen är 3 timmar lång för er som vill veta i förväg. Jag är nöjd med filmen och ger den betyget 4 av 5. Det var allt och se gärna mina andra recensioner här på YouTube.